Ja, nu är det alltså dags för lite sprint betonat pass här, med korta drag. Det är viktigt att få lite tryck i armarna när man ska köra långlopp också. Både för spurt och för att kunna flyta i hög fart egentligen. Så att, viktigt att köra teknik och liksom tänka på de viktiga bitarna även i riktigt hög fart. Jaha, nu vet jag.